Uy. Oh, sí, está bien. Con los este, sí. A few moments later. Okay. Ja, har jag. Alltså, vet du mycket jag älskar digelet? Jag har mycket...
are you? English. Who are you? Oh, där ser man mina. Nej, jag fick in honom i stormen. Nej, vad gör du kille? Nej! Gå till den här personen som är rakt framför mig. Och sätter röra här. Triple kill. Kom till samma ställe som förresten. Wow! Jag ska. Jag hittade ett bull!